För jag känner att det är en helt annan kropp. Så att jag... ja, små steg framåt så kan det väl bli bra om några veckor. Ja, samtidigt som finalfältet presenteras här så återupprepar vi det då att Stina Nilsson inte kommer till finalen här. Utan en liten sträckning i benet är beskedet vi har fått. Hon kommer att få vidare behandling på hotellet under kvällen. Ja, mycket tråkigt naturligtvis. Men förhoppningsvis är det bara en lättare bristning så att hon inte är borta så länge. Men ändå klart att det är helt rätt att inte chansa i läget utan står över. Men vi har ju två andra svenskar i finalen. Så är det ju förstås. Jonas Sundling och Maja Dahlqvist som båda har imponerat. Det har de och det har även Falla gjort. Så att vi ska se om de kan rå på henne idag. Då. Hon har ju varit på en annan nivå idag än tidigare vinter. Majken Kaspersen Falla. En utmärkt chans här för norskan att ta första pallplatsen för säsongen. Majken Kaspersen Falla med nummer två. Men utmanas alltså av två svenskor. Sundling, Dahlqvist och dessutom av ryska Neprjajeva och av Katja Wissnar som är den som går till spets. Svenskar kör ihop nästan igen där. Men både Maja och Jonna har ju också gjort det bra idag så att vi har alla möjligheter att... Jag ser Jonna den enda som stakar hela vägen upp. Ja, där går den över på diagonalåkning Jonna Sundling. Svenskorna på fjärde och femte plats då. Det går fort nu. Falla och Neprjajeva har satt upp ett högt tempo. Svenskorna har lite jobbigt nu att hänga med. Ja. Avancerar Jonna här. Jonna försöker täppa till, ta sig förbi slovenskan. Men det är en bit upp nu till Neprjajeva och Majken Kaspersen Falla. Men hon kommer nog komma ikapp den då. Hon måste göra i alla fall. Stakar på här samtidigt som de andra går i diagonalåkning. Men Jonna gör det där riktigt bra. Riktigt bra av Jonna Sundling. Verkligen. Maja har det tuffare. Så om Maja kan närma sig lite grann i utförsörningen här. Behöver ju göra det för nu kommer vi upp i de här... Oj, ramla! Aj. Jonna Sundling går i kull. Maja klarar sig där men aj, vilket... Ja, vad trist! Vad trist! Ja. Hon hade så fint läge Jonna och nu är det ju en stor lucka ner mellan norskan och ryskan och ner till Maja som är den som jagar närmast. Ja, vilken otur. Majken Kaspersen Falla har ett lysande läge nu att ta en, ja, inte bara pallplats utan en första seger också för säsongen. Neprjajeva hänger inte riktigt med. Nej, Falla går starkt här. Var har vi svenskorna nu? Dahlqvist var ju trea när vi såg dem förra gången. Stora avstånd nu. Ja, det är ju det. Här kommer hon. Och där kommer Jonna. Ja, Jonna. Jonna är fortsatt med här. Ja, hon är med och krigar om tredjeplatsen. Det ser ut att bli en fight mellan svenskorna om tredjeplatsen. För vem? Ja, kan Neprjajeva närma sig? Det ser inte så ut. Och Majken Kaspersen Falla, hon gör det här alldeles utmärkt. Ja. Så kommer ändå ryskan lite närmare nu. Fram mot den här kurvan. Men det är ett kort upplopp ändå, förhållandevis. Ja, nej, Falla har kontroll på det här. Och där bakom så är Dahlqvist fortsatt trea. Med Sundling jagandes bakom sig. Majken Kaspersen Falla kommer att ta säsongens första pallplats. Och det blir inte vilken pallplats som helst utan en seger för norskan. För Neprjajeva. Och så är det en ytterligare en pallplats då i världscupen för Maja Dahlqvist. Och en fjärde plats för Jonna trots fall. Ja, starkt att komma tillbaka på det sättet. Men trist, hon var ju uppe och hotade de här två längst fram. Verkligen, hon var den starkaste svenskan i finalen. Hon såg mycket piggare ut än vad Maja gjorde, men ramla har man inte råd med. Och seger för Falla. Ja, man kan ju gissa att det var rätt skönt. Verkligen. Hon har som sagt letat formen hela säsongen.
Var visserligen på pallen i sprintstafetten förra helgen, men en individuell seger, det är någonting helt annat det. Här ser vi igen Jonna. Hon har ju ryggen där på Nepriajeva. Det är ju nära, nära också att Dahlqvist går i kull där, men lyckas precis svänga förbi Sundling där. Ja, tappar ju mycket på det. Ja, det är ju ja, väldigt starkt att komma tillbaka på det sättet hon gjorde Sundling där. Så hon hade nog någonting riktigt bra i sig idag, Jonna. Men Falla vinner, men då är inte Stina med. Det har ju varit så. Hon har vunnit på senaste åren, så har ju Stina rammat bort sig eller någonting. Hon har inte slagit Stina på ett upplopp. Men det är klart, nu känns det ju som att norskan blir ett helt annat hot mot svenskorna när VM närmar sig. Så är det. Även om det är en annan teknik här. Ja, så. Men Falla är ju lika bra i den fria tekniken. Ja. Man har ju bara gått och väntat på det hela vintern att när ska Falla komma upp i normal standard. För senaste åren så har hon ju varit säkerheten själv att vara på pallen helg efter helg. Och i år har hon inte. Det är alltså första pallplatsen i år för Falla. Och Maja Dahlqvist, alltså det här, det är fjärde pallplatsen för säsongen för Maja. Det är ju oerhört starkt. Ja, det får man säga. De svenska sprinttjejerna fortsätter att imponera, tycker jag. Nog en väldigt skön seger för Falla det här. Har inte haft samma säsongsinledning som hon van vid. Vi hade ju på känn när vi såg henne i prologen redan i förmiddags. Det var ju en helt annan tryck i åkningen från norskan. Redan. Ja, det såg man redan i morse att hon kommer bli ett stort hot mot svenskarna. Och det, man hade nog på känn att det skulle stå mellan Falla och Nilsson idag. Och nu när Nilsson inte kom till start så visar hon att då är det hon som var bäst idag. Majken Kasper Falla, alltså segrare i sprinten här i OTP för Natalia Nepriajeva och Maja Dahlqvist. Och ser också bilder på Stina Nilsson när hon haltar ut ur arenan här. Ja, hoppas verkligen, verkligen att det där är någonting som inte blir något långvarigt. Det är just ett fysio, någonting jag jobbar med här. Men som sagt, jag hoppas på att det är en lättare sträckning. Jag vet inte när hon fick den. Det kunde vara kanske vid målgången där. Hon fick ju sträcka sig rejält. För att det var en tajt målgång där. Men vi hör sen på någon intervju vad hon säger. Ja, men vi fortsätter ändå traditionen med att en sprintpall i världscupen på de sidan. Då ska det finnas svenskt med. Och det gör det även den här helgen i form av Maja Dahlqvist. Ja, traditioner ska man inte bryta. Nej, det är viktigt. Inte en sån tradition. Nej, det ska vi fortsätta med länge. Ja. Men som sagt, Falla imponerar idag. Och i Stinas frånvaro så får jag säga att hon var en värdig segrare. Absolut så.